Jag ska skapa en gruppdiskussion i den här kursytan och för det så behöver jag en ny indelning för mina studenter. Jag behöver nya subgrupper helt enkelt. Subgrupper i Canvas kallas för gruppuppsättning och då klickar jag på den här knappen för att starta en ny sådan. Jag döper den till något lite speciellt, månen, och jag återkommer till varför sen. Jag väljer att jag ska dela upp studenter efter antalet grupper och väljer grupperna till 2. Och så klickar jag på spara och väntar på att Canvas sköter den slumpmässiga indelningen till mig. Jag kan se hur den har delat in mina studenter. Och jag kan byta plats om jag vill. Jag vill att Bertil och Görel ska byta plats till exempel. Jag ser också att under gruppuppsättningen månen så har Canvas skapat subgrupperna månen 1 och månen 2. Dags för mig att skapa gruppdiskussionen. Jag kan göra det under diskussioner, men i och med att den här kursytan är byggd på moduler så väljer jag att göra det via plustecknet i den modul där jag vill att den ska komma upp. För då får jag en färdig länk till gruppdiskussionen. Jag väljer diskussion och skapar nytt ämne och jag döper den till månen gruppdiskussion. Det gör jag för att studenterna ska förstå att det är den här månens gruppdiskussion som det just gäller. Och för min egen del så att jag lätt kan förstå kopplingen där. Jag tar och lägger till objekt och nu är det bara en helt tom gruppdiskussion så jag behöver gå in och ställa in inställningar i den. Och ibland så ser jag ingen redigera-knapp för olika objekt, men då tittar man under de tre prickarna och där hittar vi redigera. Det är jättebra att ha med någonting om hur studenten ska skriva i den här diskussionen och så vidare, så lägg gärna lite tid på den här rutan, för det gör det enklare för studenten och det minskar också på frågorna till dig. Jag kryssar faktiskt i att det här ska vara en bedömd diskussion. Men jag återkommer till varför. Och för att det inte ska se så dumt ut med bara 0 poäng så sätter jag 1. Det här har ingen som helst liksom påverkan på min kurs eller diskussionen i övrigt. Men för att diskussionerna ska ske enskilt i subgrupper så behöver jag kryssa för den här och välja den gruppuppsättning som jag skapade innan. Nämligen den som heter månen. Jag tar spara och publicera. Jag är färdig med den. Och nu ska vi se hur det ser ut för studenten. Så fort jag skapar ny gruppuppsättning så skapas också nya ytor för alla subgrupper inom den gruppuppsättningen. Och subgrupperna kan studenten se direkt under grupper. Och den här studenten tillhör månen 2. Och när jag klickar som student på månen 2 så ser jag hela gruppens yta. För där kan gruppen också göra anslag. Man kan skapa nya sidor som man arbetar med. Man kan se vilka som ingår i just den här subgruppen. Och du kan också gå in på diskussion. Här ligger ju månen gruppdiskussion och subgruppen månen 2, alltså den som denna studenten tillhör. Studenten kan gå in här och svara på gruppdiskussionen. Men det kan också bli väldigt fel om studenten klickar på plus diskussion. För då startas en ny diskussion på gruppytan månen 2 som inte har någonting att göra med den här månen gruppdiskussion. För att undvika det här misstaget att man klickar där så är det bästa om du leder studenten då via moduler att de går in där istället. Eller att du lägger ett anslag. Tillbaka till lärarens vy. Om jag går in på månen gruppdiskussion och vill se vad studenterna har skrivit
så behöver jag då välja vilken subgrupp det handlar om. Här står ju ingenting här, så jag klickar på månen 1 eller i det här fallet månen 2. Och då kan jag se vad studenterna har skrivit. Med en bedömd diskussion som detta är så är också den fördelen att jag kan gå in och se under de här tre prickarna allting i SpeedGrader. Och då får jag varje persons alla inlägg samlade under den personen. Och här kan jag ju i SpeedGrader bara välja vilken person jag vill se. Så det är fördelen med en bedömd diskussion. Bedömda diskussioner hamnar också under omdömen där du kan filtrera ut efter namnet då till exempel. Du kan också nå SpeedGrader därigenom. En diskussion som inte är bedömd som den här, där kan du inte se inläggen via SpeedGrader. Där finns inte det valet att göra. Så då behöver du gå in och titta under diskussionen i sig.